Jag tillhör ett folk som kan vandra mellan världar. Ett folk som följer med vinden, vattnet, renen. Jag kommer från en kultur som är totalt beroende av ett fungerande kretslopp. Men det är vårt sätt att leva i samspel med skogen och fjällen. Inte har någon plats i dagens samhälle. I århundraden så har vi samer utsatts för övergrepp av den svenska staten. Inte bara för att de har stulit mark och exploaterat våra områden. De har tvångskristnat oss, satt oss i nomadskola, tvångsförflyttat, skallmätning, bränt våra trummor på bål. Listan kan göras lång. Jag brukar säga att övergreppen idag är detsamma som för 400 år sedan. Bara att den moderniserats. Vi samer finns inte. Vårt sätt att leva räknas inte. Och idag så sker det över 1000 gruvprospekteringar runt om i Sverige, varav de flesta sker på samernas traditionella marker. Våra överklaganden avslås. Våra protester ignoreras. Våra röster hörs inte. Men nu vänder vi vindarna.